Nu är det påskafton här, vet du. Ja. Då ska det brinna i kommunen här, vet du. Kommunen ska brinna, sa jag. Ja, men så det. Men hur är det med torkan? Det är under kontroll. Vi har dragit vatten, dränage och slangar och bäcken rinner utanför. Och frågor på det? Nej, det är inte faktiskt. Nej. Nej, men ska vi hämta bensindunken då? Fassan, hämtar du dunken i bilen? Ja, jag vågar inte. Nej, nej, jag skojar bara. Det kan vi inte göra. Det kommer ta sig. Hoppas det. Sa mordbrännan. Och sen kanske det sprasslar bort. Oh, Blueberry Hills. Morsan sjöng den nu. Nu? Jag är i köket. Nej. Jo. Jag tänkte, nu har det gått en propp, tänkte jag. Hej fan. Nej, det är inte likadan fyr som det brukar vara. Det är nog lite fuktigare än vad vi kan tro, kanske. Vi ska inte säga för mycket, kanske. Det är bara att braka loss här snart. Ja, men det blir ju inte där nere, för det är alla löv där nere. Nej, för fan. Oj, oj, oj. Nu kommer det fyrkanoner här. Nej, men där står en kopp kaffe. En kopp kaffe till pojken. Det var snällt. Vem har fixat den? Mm, gott kaffe kan man laga åtminstone. Ja, oj, oj, oj. Har vi tändvätska kvar? Nej. Inte det heller? Nej, nej, nej. Jag tog 3 liter på grillen förut. Ska det brinna? Nej, det kommer. Det kommer så... Ja, vem sa det? Kom hem, vi börjar om igen. Vad gör du? Man kan få in lite spratt eller? Fan, här har vi en som har eldat förut. Erfarenhet. Ja, men det gör du nog. Nej, men vi återkommer sen med full brand i haren. Nej. Full brand i haren.